Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av VP-podden. Det är som vanligt jag, Johan Cato och Tobbe Christiansen som ska snacka med er. Idag så har vi ingen gäst, men vi passar ändå på att påminna om att besöka vår sponsor Monster och se vad de har för någonting härligt här nu inför sommaren. De har garanterat lite nyheter. Vill också påminna om... Ja? De hade något sånt här erbjudande för att prova på monsterfoder första gången. Det var väl 50%, tror jag. Ja, men precis. De brukar ha något sånt lite då och då. Tips också, det finns något som heter bonuscard.se tror jag det är. Ja. Som är en del av Monsters familj också. Som bra kan man få lite mer rabatter och sådär när man väl handlar deras grejer då. Jag vill också påminna om att besöka vår hemsida och titta på lite resultat där. Det har kommit lite nya rekord, pound för pound-rekord, nationella för Sverige, Norge, Finland och Danmark. Det kommer komma upp lite mer där under sommaren. Med Most Pulled också för den delen. Och bli gärna Patreon och stötta oss i vårt arbete så vi kan se till att få ut ännu mer, framförallt kanske statistik. Teknikstrula mer. Ja, precis, teknikstrula mer. Det har varit lite strul här idag också då. Tyvärr. Vi trodde det var problem hos Tobbe, men så visade det sig att jag inte visste hur min mick funkade fullt ut. Efter 40 minuter kom vi på det. Liksom. Eller hur? Så jävla sjukt. Ja. Vad vore väl livet utan problem? Nej, precis. Exakt. Vi tänkte att vi skulle snacka lite om sommarkampen idag. Vi var inte där samtidigt, Tobbe, men du var där på lördagen och kollade rälsen och jag var där på söndagen i regnstormen och kollade på dirten och vi har kollat på mattan på streamen. Så att jag tänkte att vi tar upp resultaten för helgen och sen så det är så mycket hundar så vi kommer väl inte gå igenom varenda resultat liksom. Det känns inte rimligt, men däremot så skulle vi kunna vi kommer snacka lite om de olika dagarna liksom och lite vad vi har sett och sådär. Jag vill börja med överlag så tycker jag att det varit en riktigt bra tävling. Det är sjukt så mycket hundar det har varit varje dag faktiskt. Det är länge sedan. Det är den största tävlingen på år och dagar i alla fall. Det var ju på anmälningssidan så var det ju faktiskt den största tävlingen i historien vad jag kunde se. Och vad jag kommer ihåg, men när vi ser hundar som verkligen har resultat då så är det inte det. Men det är där uppe i alla fall. Men det är ändå äras den som äras bör. Jag har i alla fall gett SVK på huvudet för att det drog ju ut så jävligt på tiden förra året. Men i år flöt det verkligen på bra. Riktigt jäkla bra. Ja, och då ska vi ändå vara ärliga. Ska man nu ge både ris och ros så finns det fortfarande en hel del när det gäller effektiviteten att göra, tycker jag. Men man har tagit stora kliv från förra året. Jätteimponerande. Verkligen. Och så är det ju extremt kul att ha 3 tävlingsdagar med 3 olika underlag. Och man ser ju så tydligt att vissa underlag passar vissa hundar bättre. Vissa hundar går bra på alla, men det är lite olika sådär. Ja, och det är ju som sagt var kul att det rullar på som det gjorde. Och det gjorde ju mycket som sagt var att men det är 10 minuter mellan klasserna och det här med höjningar. Gjorde mycket. Jag vet nu som minus 15, där hade jag ju som sagt var, jag hade ju duster för att jag ville ju ha högre. Och nu hade de ju 3 stenar i minus 15. Och det gör stor skillnad när det är 15-20 hundar liksom. Och du och jag har pratat om det i snart 10 år, just minus 15 också. Det är den svåraste klassen av dem alla när det gäller höjningarna. Och det ser vi i resultatlistan också. Om man säger de som drar mest jämfört med de som drar minst. Kanske inte på matta, kanske det inte syns lika tydligt. Men på rälsen och på dirten så syns det ju väldigt stor skillnad.
Det var ju lottat då, så jag kan inte startordningen utan till men resultatlistan då så går ju från lättast till tyngst, så det är väl rätt skönt att kunna se. Det var Vi väl har... knappt att tävlande hade koll på vilken ordning de överhuvudtaget gick vilken dag. Och ja. Nej, och jag vet inte, jag såg aldrig någon lista över vilken ordning det skulle vara. Jag vet inte om det skedde Nej, på plats eller någonting. jag var inne och kollade. Nej, lottningen låg ute i evenemanget. Okej. Ja, Ja, så det är ja. jag som har missat det bara. Jag är Mm. inte så Facebook-haj då. Det är inte jag heller. Jag kom på själv, jag fick fråga någon innan då, för det var snack om Uppsala-tävlingen. Jag bara, Okej, ja. när är den? Ja, då. Jaha, det är Ja. om 2 veckor redan liksom. Man har liksom ingen koll nu. Nej. Det är ju svinbra att de har all information i evenemanget, det tycker jag Ja. verkligen. Men jag vet att jag har fortfarande lite svårt. Jag är lite för gammal och se gubbe för att inse att jag behöver gå in där och kolla. Men det är ju Ja. skitbra. Ja, det var nog bara en slump att jag upptäckte det. Ja. Så att ja. Det kan ju vara så. Ja. Vi har ju faktiskt här, ska se här så jag säger rätt. Ja, men på mattan så är det en fredag. En del har ju semester, men en del jobbar och det är ändå 45 hundar som har resultat på dagen. Jag tror att det var någon enstaka hund till. Det var kanske en 3-4 hundar till kanske som faktiskt inte, som hade no puls. Så att upp mot nästan 50 hundar kom till start på fredagen trots allt, vilket är fantastiskt. Ja, med tanke på att det är matta och det är fredag. Liksom, för att det är ju trots allt så, det är ju fortfarande många som drar öronen åt sig så fort det är matta. Så Ja. ja. Ja, och alltså någonting som har hänt de sista 2 åren, det är ju att mattresultaten har blivit fantastiskt mycket mer. Alltså bättre menar jag. Och det är ju sjukt häftigt att se. Vi ser ju här till exempel att vi har Lycke som har nästan 57 pound for pound, Idefix nästan 55, Papel 57, Vira 48. Och sen så vad har vi längre ner? Roffe på 55 nästan, Asker 61. Maximus gör 36 och Neon 35 och Castor gör 28. Så att, men jag menar det är ju och då är alltså ju egentligen det är tungvikten som har de normala pound for pounden här skulle jag vilja påstå. Ja. Och grejen är som sagt kommer ihåg jag snackade innan tävlingen, snackade med tvillingen när vi tränade och vad de sa ju, den mattan är ju till och med halare än vår gamla liksom. Så jag menar att ändå resultaten är så bra. Men det är ju en jävla bra vagn. Det har ju stor betydelse. Det har ju sjukt stor betydelse. Ja, och det där, jag vet jag pratade med Sivet lite om det och och vi har pratat om det innan också, att det är ju väldigt, väldigt bra vagnar och materialet har ju blivit mycket bättre de sista åren. Det hade ju varit jäkligt kul att se några av de här gamla kanonerna som Plexi och vad heter han nu i Danmark? Louis och även Kevins gamla Suki. Martins då, vi säger Roxy i tungvikten hade ju varit ja, men du vet, alltså om man kollar Roxy på grus då, även om hon bara varit med på gruset här i Vallberga som vad var det, 2022 när Asker satte nya rekordet. Alltså Roxy hade ju, det hade varit galet. Helt sjukt bra faktiskt. Jag ser det är någonting som ser lite konstigt ut här med resultaten. De är ju officiella, men med den vikten dragen och det pound for poundet så skulle Castor hamna i minus 44. Så att någonting är det som inte riktigt stämmer. Ja, det var jag snackade med någon innan då som hade för sig att pound for poundet var mer åt 23-24 hållet eller någonting. Så han brukar väl ligga, jag vet inte, får man ju ta och kolla igenom lite då. Men överlag så tycker jag faktiskt det mattan, jag tyckte det såg bra ut. Vi hade några tillfällen där det var lite
missförstånd och lite svårigheter ibland med domardömandet då. Kanske absolut mest förvirrande var ju Pixies 582 kilos drag, tror jag det var. Ja, det var... Som, det är en så här konstig sak, för när man tittar, jag förstår att Micke dömde en varning, fast jag tycker inte att det var en varning, och sen så blev det ingen varning, utan draget fick fortgå. Och det är ju sånt som händer liksom. Det ska man inte sticka under stolen med, att det är skitsvårt att stå där som domare, och det går snabbt som fasen ofta. Men samtidigt är det liksom, men är det varning, då är det varning omstart. Liksom. Ja, men precis. Och det tycker jag väl att vi... Ja. Men i övrigt så tycker jag att jag reagerar inte alls på att det har varit konstiga bedömningar. Jag tycker också att de här, man säger, på gränsen till att vara slingshot, har vi liksom inte... Det tycker jag vi såg mycket mer förra året än vad vi har sett i år. Nej, jag är mer bara snälla handlers. Gå över den här jävla mållinjen. Ja. Det var ett par klasser där det var väldigt mycket. Och det var inte det här att man vände på linjen. Det var fan till och med att man vände före. Liksom, så att, men och det är som sagt var, det är en jävla sur grej att åka på. Blir man varnad för det så blir man inte glad. Liksom. Nej, men precis, det är en himla onödig varning, för ett steg till är så liten tid, och jag förstår att man är väldigt stressad och sådär uppe i det liksom, men de som lyssnar på det här, ta med er det, se till att ni går ett steg extra liksom, faktiskt så. Annars när det gäller mattan, så här, var det några som du tyckte stack ut, några resultat eller hundar överlag som du tyckte var spännande att se? Kan säga som sagt var, man har ju liksom, skillnaden liksom lite på hur det har körts hundar, hur man har kört i Norge och hur det körs i Sverige, hur det körs i Finland och det ena och det andra. 2 hundar, norska hundar, som verkligen fastnade i skallen för mig i helgen. Dels skulle det vara någon sån här most improved hund då. Alltså Öyvind och Idefix, där -10 på fredagen. Det var liksom bara holy crapola liksom då, va? För jag menar, Öyvind har ju kört på, och det har ju hörts och synts när han har vevat igång liksom då, va? Det var så lugnt och fint, och Idefix har kommit så jäkla långt från förra året. Det var så häftigt att se. Verkligen, jag sa det till Öyvind med, alltså, det är den hunden som jag tycker är most improved jämfört med förra året. Sen en kul till Norge igen då. Det är ju Vivo. Där är 20. Så häftigt att se. Tycker dra snyggt, handla skitfint. Verkligen, det var 2 sådana hundar som verkligen stack ut i mina ögon. Sen fanns det ju många andra, men det var 2 som verkligen, och som sagt var, Öyvind liksom då, var just att men det är ju lite som om en annan skulle ställa sig och börja hoppa och vifta och tjosan hejsan när man kör sina hundar då. Det hade varit lika stor förändring. Nej, så att riktigt imponerande. Sjukt häftigt. Alltså -10 här är ju på fredagen helt galet, för att alltså när man tittar på resultaten är det alltså inom 12 pound för pound har du hela viktklassen. Ja, och där har du ju också som sagt var Pi tillbaka med Helen. Gjorde det fruktansvärt fint och kul att se. Och det kommer bli ännu roligare att se när Helen får lite mer spinn i tanten igen. Liksom då, vad de har kört ihop sig och fått tränat ihop lite och så. Precis. Men jag tyckte Pi så riktigt bra ut. Ja, riktigt. Jag är väldigt, väldigt glad att kunna säga att det är otroligt många bra hundar just nu. Jag tycker att visst, vi har några som sticker ut i toppen, verkligen. -15 är helt sjuk egentligen. Det finns
3-4 hundar som man egentligen förväntar sig är på pallen hela tiden. Men sen kommer det en 3-4 hundar till som har, så egentligen att, alltså har man en topp 8-placering i -15 idag så har man gjort det jävligt bra. Ja. Sjukt imponerad. Och det är lite man tittar nu på, ja men som -10 nu då. Jag tror som sagt inget ont om Christian heter det, men det, som sagt var, Helene och Pi har alltid varit liksom lite magiskt. Och Pi, det man kunde kanske ha kunnat klanka på Pi tidigt i karriären, det var ju att hon var ju lite ängslig, hon var lite sådär. Men hon såg klockren ut och de gjorde skitsnyggt. Sen är det ju liksom det där att, ja men Pi då, all ära, men du har ju en nakenhund, en solo som väl har kull, eller ska ha kull. Så därför är inte hon med, som är en skitbra hund. Och nu har ju den här nya Sassy kommit nere från Vallberga. Gjort ett par tävlingar, ja det är jättefint. Så att, ja det finns ju lite -10 hundar i Sverige nu med. Det är inte bara Norge. Nej men det är sjukt kul att se. Jag har ju en väldig förkärlek till vissa klasser då, och det är framförallt -30 och -37, för det är där jag har tävlat genom alla år. Och jättehärligt att se Maximus igen. Jag älskar den här hunden, den är fantastisk. Behövde inte göra så mycket här, drog kval i Norge, norskt kval och EM. Det var väl det enda, kördes av Tran. Där ser man väl lite skillnad liksom, att, men Tran är en väldigt duktig handler, så det tycker jag funkar bra. -30 tycker jag är kul nu att se. Alltså Asker sticker ju ut, så är det ju. Det är ju inget snack om saken, men sen har vi ett riktigt getingbo med Hero, Harald och Lano. Harald, det tycker jag är sjukt imponerad. Framförallt med tanke på att han, brother from another mother, Roffe då. Som i -25 har skakat om den klassen nu. Ja, det och som sagt var komma in ny då med 2 hundar då i olika viktklasser och göra det så jävla bra. Det är grymt imponerande. Sen är 30, jag vill ju så jävla gärna att Mr. Thompson ska få tummen ur och köra Roxy, så att ja, det hade varit jättekul. Ännu mer drag i 30, för jag menar, det är ju en klass som, en av anledningarna till att jag gillar 30 så pass mycket, framförallt när man ser som nu, Asker och Inka var det innan också. Vi ser hundar som drar höga pound för pound, men också väldigt tunga vikter. Ja. Det är ju den klassen kanske. Men det är ju den klassen som är lite mittemellan. Den är inte tungvikt och den är inte lättvikt. Det är en mellanviktklass. Liksom. Det är verkligen, Ja men verkligen. Jag tycker det är riktigt, riktigt kul. När vi tittar på rälsen som du var och kollade på, så har vi ännu fler hundar. Jag ska räkna här. Det var väl den största dagen, tror jag. Då har vi alltså 58 hundar som har resultat. Jag tror att vi har en sommarkamp med 62 hundar som har resultat. Som är den största i EVPs historia. Och här har vi också i alla fall 3 hundar vad jag vet som hade no-puls. Så att vi är ju uppe. Alltså det var ju dock typ 75 anmälda. Så att det är ju alltid, det är tråkigt att det alltid är lite bortfall då. Men det är ju fantastiskt att se ändå liksom. Ja. Där och som sagt var. Men det är ändå så väntar man. Nu är inte den är ju bra. Men man väntar på den här riktiga bara pang bom på den jävla rälsen liksom. Där det verkligen smäller till med sådana. Sen jag menar lyckas. Det är väl. Det är ändå, jag menar 130-77. Det sjuka är att när vi tittar på Lycke så är det ju, vi är så bortskämda med extrema pound for pound från den här hunden alltså. Men, det är väl typ hennes kanske 7:e bästa resultat eller något sådär löjligt. Det är liksom, helt bisarrt. Verkligen. Och den enda hunden innan som hade varit över 130 var väl över Pi, va? Ja, på räls, ja. Ja, precis. Så att det är... Ja, det är helt otroligt. Jag menar, vi har... Ja, men det är Lyckes 3:e bästa resultat på räls.
Och Pi då hade ju 137 på en räls som var helt magisk det året. Men Lycke har ju också lyckats att vara på Siverts räls när den har varit superbra och gjort sina 143-144. Och det är fortfarande skillnad på Siverts och Vallberga-rälsen. Men Vallberga-rälsen börjar verkligen komma upp nu liksom. Jag tycker banan där blir också bättre och bättre och bättre. Alltså både rälsen och mattan såg vi ju nyss här att resultaten är superbra och dirten kommer vi se lite senare här är ju fantastiska resultat. Ja, och med tanke på vilket jävla skyfall och grejer det var och sådär liksom då. Nej, den håller, och det är ju trots att vi vet ju om att Kevin är ju inte nöjd med materialet han har fått tag på liksom här i Sverige. Så att Nej, precis. Det är sjukt imponerande liksom. Alltså den vagnen han har nu där, Vallberga då, eller de har. Jag menar, hade han haft den nere i Danmark, jag undrar vad dirtrekorden hade varit. Ja, de hade ju stuckit iväg, så är det ju. För där var det en ganska dålig vagn i jämförelse liksom. Så, men om vi var lite snabbt här ser vi Lycke då gör ju fantastiskt ifrån sig. Pi gör ett superstabilt resultat här. Här ser vi lite större skillnader då på hundarna i minus 10 som var jättejämnt på mattan, men här springer det iväg lite mer åt olika håll liksom. Och även i minus 15 så ser vi här är det ju jättespännande att se att hundarna som kom 2:a och 3:a dag 1, de kommer ju här nu, jag har en liten fusklapp här som jag ska titta på istället. Var är vi någonstans nu då? Där är vi. Då kommer Svea och Siv som var 2:a och 3:a dag 1. De är 6:a och 7:a. Här dag 2 och det ser vi verkligen. Alltså stor skillnad. Och där ser man också, alltså jag tycker ju nu har Papel gjort jävligt bra debut. Men min favorit i 15 är ju Klara. Då. Men det syntes så väl på fredag liksom att hon är ingen matthund. Nej, precis. Nej, men hon har ju bara tränat på dirt. Vi vet, vi har pratat med Martin Junhav om det också. Och det är tufft när man kommer dit liksom. Och hon gick ju bara bättre ju längre helgen gick. Ja. Här tycker jag kanske just i minus 15 på rälsen är kanske det absolut roligaste resultatet Betty. Som klämmer till med 88-83. Det är fantastiskt kul att se, tycker jag. Annars är det man tar med sig härifrån tycker jag är, minus 15 är ju sjukt tajt, alltså det är helt galet. Men det är väldigt många som gör stabila insatser. Sen kanske man inte alltid har dagen, så är det. Och det blev ju varmt också, så det kanske påverkar en del mer. Men det var, jag tycker att det såg jäkligt bra ut. Så det här blev ju en lite längre dag, men det förstår vi också. Det är många hundar och det blir ganska många drag när man ser. Tar vi minus 20 så har vi Safi som drar 528 och Ninja som drar 1446. Det är nästan ett ton i skillnad, så det är många höjningar däremellan liksom. Och det är det som är så, alltså nu man tar Safi där, flufförat på bilden liksom. Den hunden har ju alltså, får de ihop det, då kan hon lika gärna vara 2:a, 3:a i klassen liksom då. Det är liksom, hon är så jävla stark den hunden. Och det är ju liksom som sagt Den här dagen så tror jag såg i alla fall kanske den bästa handlingen jag har sett på någonsin möjligtvis. Det är Irene med Vira som på Viras sista drag där hon faktiskt inte orkar hela vägen, där Irene faktiskt har sån sinnesnärvaro att hon får till att säga putta till personalen utan att Vira upptäcker att det är någonting som händer. I samma tonläge och allting som man har varit innan, utan att tveka. Det var fantastiskt kul att se. Jag glömde säga det innan också, Vira, så tycker jag är fantastiskt roligt att hon är tillbaka. Det har varit en favorithund. För de som inte vet så är det kullsyster till Asker.
Och Hon gjorde 3-4 tävlingsdagar, så här 4, 19, 5, ja. 19 då. Mm. Och har varit lite dålig och gått på mediciner och vad det nu är. Så här liksom. Så att, men som äntligen är helt redo för att tävla igen och kommer tillbaka och gör det fantastiskt bra. Ja. Vinner ju då, visst var det så att de vann dag 1, va? Mm. Precis, vinner Ja. minus 20 dag 1 på matta. Mm. Och sen här nu då med ett fantastiskt drag då på 4:e plats dag 2 på rälsen. Nej, alltså just hon nu, att hon kommer tillbaka. Aston är ju också helt jävla magisk. Jag gillar det jättebra. Jag tyckte Silén och Doris, bästa tävlingen de har gjort. Ja, inget snack. Så Hansos pappa behöver kyla ner sig lite, den gode Thanos. Men det är också sån här hund där det finns hur mycket kapacitet som helst. Och man vet, det spooky var liksom då, va? Vi stod och tittade, och jag och Martin stod och tittade, och även Kenny var ju på plats. Just det där att han påminner så mycket om Ruben 2014, 2015, det här lite stötiga, sådär. Och vi vet vad Riku och Ruben hittade på sen liksom. Så att, ja, nej det... Då har vi ju en annan fantastisk handler i Riku som verkligen rätt handler till Thanos, verkligen. Jättekul att se Riku och Heidi på plats också. Jättehärligt. De är ju synonyma med Waypool i min värld i alla fall. Och lite kul, de berättade dessutom att Hansos brorsa då, han kommer väl förmodligen också nästa år. Så det kommer vara pappa och 2 söner i 20. Det är ju fantastiskt roligt ju. Här har vi också då Vivo, som du sa på dag 1 här, gör det ju fantastiskt, otroligt bra handling. Sjukt imponerad. Jag gillar verkligen det vi såg jag där. tror väl Vivo och Pixie är väl kullsyskon, tror jag väl. Så att, ja. Och sen så gammelkärringen då, Ivy, som är med för att hon tycker det är kul. Det är ju sjukt. Alltså, vilken jävla hund. Alltså den hunden, Asker i all ära då, va? Men jag tror som sagt var att Ivy har nog fan minst lika tjockt pannben. Ja. Den jäkla hunden. Tran har gjort det bra. Och sen som sagt var, som du sa innan, just att Tran går in och kör Maximus. Liksom. Ja, sjukt kul faktiskt. Sen minus 25 då är det pansar och räls. Det är en bra kombo. Även om det inte var med Therese nu då, så lik förbannat riktigt bra. Och Roffe igen tycker jag imponerar. Är sjukt imponerad av Roffe. Och Harald också för den delen. Men framförallt Roffe som tycker att det här är fantastiskt kul då. Minus 25, jag är glad att det kommit lite hundar igen där. Vi har Gry, tycker jag var roligt att hon var med. Det var ju mest för att det var Amstaff-mästerskapen där. Så men ändå riktigt roligt. Och det är samma att Fredrik då, han har ju, Adevåg har ju haft det liksom då, va? Ja, men Ossi har väl inte blivit riktigt vad skulle, men tanten är ju fortfarande då. Så ja, nej, det var kul. Och som sagt var Roff och pansar där. Det är riktigt kul. Och det är ju också stor skillnad liksom. Jag menar, ja, men verkligen. Så har vi minus 30 då. Asker. Ännu en gång. Högt pound för pound och hög most weight pull där också. Men jag får ju ändå säga, alltså tittar man bara rent på resultatet, för att jag menar Asker gick, det var väl max där. Och just att Hero då, och även Lano där, just det att, visst, det är en del pound för pound, men samtidigt då,
som Hero och även Lano. Liksom, det finns nog mer där. Ja, Så att, nej, det är verkligen. riktigt jävla bra. Christian, där har du också en till handler som gör det snyggt Ja, oavsett vilken hund han kör. väldigt, väldigt lugnt och Ja, sansat och verkligen, ja, är och det, glatt liksom. Ja, ja, nej, han precis. är bra, Christian. Riktigt, riktigt bra. Mm, Ja, men Asker är ju en jättefavorit från min äh, sida. Det har nog mm, inte gått någon förbi och hans förväntan är ju gigantisk nu så att jag tror att han mm, bränner lite för mycket energi ja, på det och det tror jag Patrik är fullt medveten om och mm, det har blivit bättre. Jag tror att Asker blir bättre och bättre för varje tävlingsdag han gör nu. Får ner förväntan lite grann liksom och kan kanalisera det där bättre. Men det här att han inte kunde vara med förra året tror jag mm, ja, men det har skapat en enorm förväntan för mm, Asker då. mm. Sen minus 37. Härligt att se Ove tillbaka. Ja, ja, Faktiskt. jag såg bara ovisst, eller man såg det liksom bara på avstånd sådär, Mm. men ja, nej, det är kul. Han gör ju, alltså, han gör ju en klassisk Ove, att han drar halva och så stannar han och så drar han lite igen. Ja, Och han hade mm, ju, alltså det är ett par centimeter bara, så hade ja, han ju 1878 också. ja, Så att, eller om det var en innan det, men det var uppe i ja, de viktklasserna i ja, alla fall. mm. Så att Ove, men det är inte värt att dra om ett helt drag, det går ju inte liksom. Nej, nej. Nej, Så nej, att, han är ju pensionerad. Det var ja, ju det här klubbmästerskapet och jag menar, ja, det var riktigt. Och jag menar, 55 pound för pound då ja, för Ove, det är ju alltså ett riktigt jävla bra resultat oh ja, oh ja. för honom liksom. Även vad han har gjort, liksom vad han gjorde för 5 år sedan. Ja, oh ja, oh ja. Nej, men det är Ja. superbra resultat Mm. verkligen. Och Maximus tycker jag gjorde inte mer än vad de behövde. Nej, Det är en hund med extrem potential i den hunden. ja, ja. Verkligen. Alla Görans hundar är ju liksom Ja, bara, ja. ja, eller hur? Det är lika chockerande att Göran kommer med en bra hund som att Martin Thomsen kommer med en bra Eller hund. hur? Det är Det liksom så kommer här. nya bra hela tiden. Hur Vi de än tar gör. en i högen liksom. Ja, men Mm, precis. Helt jävla mm, sjukt. mm, Nej, men där och det på tal om bra polarhundar så har vi ju Neon mm. som är, Ja, alltså jag vet inte, det finns liksom inte ord för den här hunden. nej. Så jäkla stark alltså. Ja, ja. Han är helt sjuk. Men det är ju lite också, tänk om han, ja men likat där med Asker liksom då, att, jag menar om han hade Mm. fokuserat och gått in och dragit Eller från hur? början och inte liksom då, men han är ju helt, Ja. ja, Men vi sa det ju är det förra galet. året också på Ja. EM där han hade värsta showen liksom Mm. och han, det är likadant här nu. Han gillar rälsen också. Väldigt Ja, bra ser man. ja, Sen är det ju, och det är bara, alltså det säger en hel del att han har mer än dubbelt så högt pound för pound som tvåan. ja. Eh, Mm. jag tyckte Vaja såg ändå bra ut. De har ju haft Mm. en skittuff Ja. start på säsongen och slutet på förra året liksom. Mm. Både Vaja och Castro. Så Mm. att de är tillbaka på den nivån tycker jag det är Mm. imponerande faktiskt. Ja. Mm. Och så Börje, jag vill alltid ha in ett Ja. R där, men Han var stabil hela ja, helgen. Det var väl typ pers alla 3 ja. dagar eller sådär. Så att det är liksom, ja. Och det Han kan, går bra nu. ja. Ja, han. Och så Birka då som faktiskt Mm. klämde till med det var ju också ett rekord där, Mm. tror jag va? I, Ja, jag har för mig det. ja, precis. Mm. Vi ska se här, jag har ju listorna här. Minus 45, vad heter det, 51 där Minus ja. 41. Ja, Mm. precis. Så det är ett nytt rälsrekord. Mm. EVPL-rälsrekord på 55,71. Slår Ja. Hooch som har haft rekordet sedan 2011. Ja. Det säger en del. Det är alltså Mm. det är ett av de rekorden som har hängt i längst. Mm. Vilket är sjukt coolt faktiskt. Ja. Nej, vi gör det jättesnyggt. Så Verkligen. Birka är en fantastisk hund. Det är väl kanske då en som är purist. Nej, men Ja, just det där att de gör det så jävla snyggt. ja.
Dra rakt, Ja. dra liksom fint. Handlingen är bra. Och Birka, hon är tyst och liksom, ja men det är jättesnyggt på alla sätt. Eh, ja, men Birka har ju verkligen gått från klarhet till Ja. klarhet. Mm. Jag är sjukt imponerad. Jag trodde inte, ska jag säga, att hon utvecklades så pass mycket från förra året till i år. Nu tyckte jag det avsnittet vi hade Ja. med Evelina verkligen Ja. visade också att hon gör ju jobbet. Men ändå, Ja. det är en tung hund och så Mm. vidare. Man tänker inte att det ska vara den typen av utveckling, men Mm. det är sjukt bra. Alltså. Och jag menar, Ja. EVPL-rekord på rälsen i minus 51. Det säger en hel del. Och som sagt, Hooch Ja. var ju en fantastisk hund. Mm. Och att man har ett rekord som har hållit i 13 år blir det. Ja. Mm. Det säger en hel del alltså. Det är sjukt häftigt. Mm. Ja, nej. Riktigt, riktigt jävla bra. Nu blir det blir ju rälsen uppe i Uppsala med ju. Jaha, det blir det. Ja, de kör upp Vallbergrälsen vad jag har förstått det som. Jaha. Så att det Ja, lär ju nice. bli, så att där finns nog chans att, och det kommer ju bli intressant att se mer beroende på var de ställer upp det, men ställer de upp den inomhus där, jag menar, ja, det kan ju bli intressant för att det blir ju fast i och med att den kommer stå på betonggolv då. Mm. Det kanske blir lättare att justera in den, jag vet inte. Ja, men Vi får se. precis. Ja, det blir jäkligt spännande att se faktiskt. Mm. Ja, det var lite varmare på lördagen än det var på söndagen. Man kan Men väl det är säga ändå att värdegudarna kul. gjorde allt de kunde för att förstöra den här tävlingsdagen. Ja, men samtidigt så var det ju, jag menar, bara ett par dagar innan var det över 30 grader varmt. Bara idiotvarmt. Så Precis. att jag menar, det kunde varit värre. Det är värre med 30 plus än Ja, bara så är det skitvarmt. ju. Det Mm. regnade ju riktigt jäkla mycket faktiskt och Mm. sådär. Men det var ju temperaturerna var fortfarande på en hyfsad nivå, måste jag säga. Ja, Men det var det inte är... Göteborgs miserabelt. Nej, men precis. Och vi har ju en del hundar tar ju det här bättre än andra, så är det ju verkligen. Ja. Och en sak som jag tyckte överlag på söndagen var där man såg att många, både hundar och handlers, var lite trötta i huvudet. Och det är fullt förståeligt för att det är bara andra gången någonsin. Det är 3 dagar i rad som det tävlas. Ja, jag får ju säga något som imponerar. Sen är det ju liksom som sagt var tant Lotta liksom då, som jag tycker kanske är bästa handen i PL. Men Siv, alltså en bullterrier som har den jäkla tekniken. Alltså hon smyger fram slow motion, glider liksom fram. Men just att bullterrierna faktiskt, ja men bullar kan vara lite kinkiga, de kan vara lite speciella och egna, eller de är speciella och egna. Både, alltså just det som Dinja liksom, som är så ny också liksom, och just det att, ja men faktiskt fick till resultat alla 3 dagarna och liksom, ja. Precis. Det är kul liksom att nu är det 2 bullar. Ja, det är jättekul verkligen. Så faktiskt, det måste jag säga. Och jag gillar verkligen Sivs teknik också. Det är fantastiskt kul att se. I den klassen, de 2 snyggaste teknikerna och så totalt olika hundar. Men jag menar, jag tycker det är Siv och sen är det ju Oldfield liksom. Alltså, ja, hans teknik det är så estetiskt liksom, bara, ja. Det är faktiskt helt sjukt att Oldfield kommer på den placeringen som han gör den här dagen. Med tanke, alltså, jag vet, alltså, jag har nog aldrig sett honom bättre, faktiskt. Nej. Får göra likadant som de andra dagarna, bara så innan vi går vidare, så är det alltså 54 hundar som har resultat. Även den här dagen. Det är sjukt häftigt. Men ja, ska vi bara Pi som vanligt då. Det är ju helt, eller vad säger Lycke, men jag är helt galet. 80 pound för pound. Det är sjukt bra. Kul att se att Pi får vinna här. Också. Och där är ju också igen det här med, ja men nu var det inte då, men flaxen var ju också då
överallt och ingenstans förra året. Ser betydligt mer samlade ut också. Precis. Jättekul. Och just när de drog här, ska man i minus 10 ska man säga, komma ihåg också att då var det nästan som att det regnade som absolut mest. De hade nog absolut sämst förutsättningar, de stackarna då. Men här ser vi också hur jämnt minus 10 är. När du har Dan ID-fix, då vinner du. Men när Dan inte är där, men då kommer du sist i klassen. Så pass jämn är den viktklassen. Det är helt sjukt egentligen. Minus 10 börjar bli riktigt, riktigt kul att titta på. Det är många hundar och de är bra. Liksom. Här har vi 8 hundar liksom, som kommer till start i minus 10. Det är riktigt häftigt. Och Rut tycker jag är en fröjd att titta på också. Ja. Men nästan alla hundarna här, eller jag ska säga alla hundarna här är ju väldigt bra. Sen har de Dan ibland och ibland har de inte Dan. Liksom. Ja, det är ju samma som i nästa där liksom. Svea blev väl 11 tror jag. Men det är ju också, värmer ju mitt hjärta lite speciellt då. Att Fisens kära halvsyra som inte alltid har rosat marknaden faktiskt gjorde en riktigt bra tävling på. Men det gjorde de, alltså tittade på alltså de finska hundarna där. Ja, det märks där med Dörte. Bianca gick bra. Du ser ju Thanos i nästa liksom. Och Klara. Och Klara blev ju verkligen bättre och bättre. Men det egentligen är ju 2 typer av matta och sen blir det grus som hon... Och det här ser vi också den stora skillnaden i att Papel är så lätt i förhållande till Klara, eller att Klara är tung i förhållande till Papel. Det får man vrida hur man vill. Men Klara drar alltså 250 kilo mer. Men ändå så kommer hon inte riktigt upp i pound för poundet. Och det gör det här visar vi verkligen hur tufft det är att tävla i minus 15 just av den enkla anledningen liksom. Det är ju, alltså minus 15 är ju den klassen som har varit tuffast kontinuerligt i rätt många. Och det var ju en lucka där, jag menar Rutan, min gammelbella, Athene, de här försvann. Men då fanns ändå en Ronja, men Skilla ramlade ner i 15 i den vevan liksom då. Så det vände rätt fort. Det var ju bara ett år där och sen var det liksom fullt ös igen. Så att, jag menar, den klassen har ju varit vass sen, men den har ju varit vass 2010, 2011 liksom. Nej, men det har alltid varit en bra klass och den här dagen, den hunden som imponerade på mig absolut mest faktiskt i minus 15 på söndagen, det var Abra. Jag förstår alla håller nog inte med mig om det, men jag tror att jag har inte upplevt Abra så här bra sen hennes debutsäsong. Som hon var på söndagen. Sen så talar alla siffror och data emot det. Men när det gäller resultaten. Men hur det såg ut. Hon har aldrig varit så jämn som hon har varit. Alltså de sista... när Kevin har kört henne nu. Alltså hon har liksom... Därför att innan var det... Hon kunde vinna ena dagen och så var det verkligen liksom... Kunde hon vara sist dagen efter. Och det var liksom väldigt blanda och ge. Men nu är hon alltid med oavsett liksom. Ja, men verkligen. Så att, hon är bra. Och det är liksom... Jag har ju alltid så sagt, jag har ju följt Abra sedan hon var 8 veckor gammal mer eller mindre. Så jag menar, jag har ju alltid vetat att det har funnits där. Så det är kul att se att hon verkligen har blommat ut på åldershöst. Hon har ju inte haft någon enkel resa heller med skador och det ena och det andra och gud vet allt. Så att precis. Grymt bra. Och jag ska säga att en annan hund som just på söndagen imponerade i minus 15, det var även Pixie. Som jag tyckte ändå såg mer stabil ut än vad hon har gjort tidigare. Liksom. Faktiskt, så att det är riktigt, riktigt kul. Minus 15 är så sagt det var kul att se att Lina stannade henne där hon gjorde. Och liksom det var i helt rätt läge liksom, kändes det som. Så att, det var men precis. Det var perfekt handling på det sättet att sluta just där. Klockren tycker jag.
Nej, men det är en riktigt, riktigt rolig klass. Jag menar, vi pratade 15 hundar i klassen liksom. Ja. Det är sjukt häftigt. Minus 20. Ja, här har vi, alltså det var ju också en betydligt bättre klass än vad vi kanske hade misstänkt från början, skulle jag säga. Ja, jag Vira trodde gör det ju ju, superbra. ja, och jag är då som lite partisk med tanke på andra svartvita liksom då, va? Ja. Jag trodde ju inte att Hanan skulle vara uppe och fightas Nej. så. Nej. Han fick ihop det, han visade Ja. liksom och Riku Ja. verkligen hade liksom koll på läget och Ja. där ser vi också Irene gör det jättebra som handler med Vira. Nu är Vira, ja hon bjuder till verkligen, det är inget snack. Vivos handler gör det jäkligt bra. Och sen så har vi då Riku som gör det jäkligt bra med Thanos. Och Marie Selén med Doris gjorde det här. Jag skulle nog säga att det var Maries bästa tävlingsdag någonsin. Ja, utan tvekan. Utan tvekan. Och jag tycker även Ninja. Jag tycker ju personally tycker jag inte Ninja har sett lika vass ut i år då. Men det här var gamla Ninja. Jag tyckte hon såg riktigt jävla apvass ut. Och just det liksom då att Basse faktiskt presterar skitbra. Och ändå så blir han 6. Ja, vilket det är så sjukt egentligen. Ja, och min 20 har ju haft alltså, det var liksom man sa senast, ja men efter Göteborg just det, att jag menar att tante Ivy då som en pensionerad med annan handler kan gå in och köra över liksom då. Så att det har varit, men här var verkligen då. Och då är det ju ändå så att den kanske då, ja, förutom då att Vira då kommer tillbaka, men jag menar den min 2000 i Sverige som jag har tyckt ser mest lovande ut och har mest potential, det är ju Aston. Och jag menar han är 8. Ja, men eller hur? Den här dagen liksom då, alltså jag menar, nej, min 20, alltså både ur svensk då, va, men även EVPL-synpunkt. Alltså, ja. Och som sagt var, tante Ivy var inte med den här dagen. Hon kan fortfarande konkurrera. Så att, ja, nej. 20, det är nog den bästa minus 20-tävlingsdagen jag har sett på. Ja. Nej, men, och här ska vi ta Aston till exempel. Jag hoppas inte Jill blir arg på mig, då får hon slå mig nästa gång vi ses. Men Astons resultat den här dagen speglar ju inte hans potential, men däremot så speglar det ju att Jill borde ha skippat sitt sista drag dagen innan. Vilket jag vet att Jills magkänsla sa till henne också, men hon lyssnade inte på den. Och det fick de betala för sen här på Dirten. Liksom. Och det visar också hur lite, men hur det kan variera från dag till dag. Liksom. Medan Vira då som fick en extremt bra avslutning på rälsdagen. Och då är självförtroendet helt intakt liksom, och bara trycker på. Och likadant med Vira och Vivo menar jag och Thanos, Thanos framförallt, som jag tycker gick från klarhet till klarhet från dag till dag där. Och det är ju också roligt, alltså en hund som aldrig då nämns eller så. Nej men han som har haft mycket strul, den goda Adevåg, jag menar han med alla hälsoproblem hon har haft som ung och grejer. Men hon gjorde absolut det bästa jag sett henne göra. Såg jättefint ut liksom, så att Nej, men minus 20 börjar bli riktigt, riktigt kul att titta på igen. Och likadant, alltså då har vi minus 10, riktigt kul. Minus 5, jag är hemskt ledsen, men det är ju, hon är för överlägsen Lycke helt enkelt så. Och så är det inte så många hundar där. Men minus 10 börjar bli jämn och jättekul. Minus 15 är jämn och jättekul att titta på. Minus 20 är jämn och jättekul att titta på. Både 15 och 20 är många hundar. 10 är också ganska många hundar. 25 börjar komma tillbaka nu. Här har vi Helmer är tillbaka, och gör det bara för att det är kul. Men Roffe visar ju
var skåpet ska stå verkligen. Ja. Och bara som sagt var att slå pansar. Alltså, det är ju många som, ja visst, de har sett pansar lite några gånger de sista åren så. Men jag menar alltså pansar 2019 är ju en av de bästa säsongerna som har gjorts i EVPL liksom. Ja. Han var ju helt, för jag menar att slå pansar, det är alltid en... Ja, men verkligen. Pansa är nog en av de hundarna som har fått minst cred för hur bra han är. Ska jag säga. Också lite för att det alltid varit en fight med Helmer. Ja. Och Helmer har liksom varit en hund som alla tagit till sig av goda skäl. Liksom. Nej, det är verkligen. Och här är likadant hela pallen här. Roffe, Pansar och Justin var jättekul att kolla på liksom. Faktiskt. Och jag tycker att det var det bra med Nikita också. De har självförtroende som behöver byggas liksom. Jag känner, alltså, kan de få ha möjligheten att komma ut och tävla mer och mer, så tror jag att det kommer komma liksom. Kul att Saga är med. En gammal dam liksom som gör lite som hon vill. Och det är ju det. Och ska man vara helt då, det är 600 där. Men jag menar, tittar du på de 3 sista, ja men det de har gemensamt, det är väl typ att de är över 9 liksom. Ja, men eller hur. Liksom, det är ju gamlingarna liksom. Så är det ju. Men det var ju ett tag där vi nästan trodde att 25 skulle försvinna nästan. Så. Det var nästan det är samma sak som nästa klass, minus 30, som också var liksom ett tag var det bara Asker. Ingen annan hund. Det var väl till och med 22. Det är fortfarande, man hoppas ju att det kommer ännu. Sen är det ju liksom då, alltså det Lano har gjort, alltså det Lano har gjort de sista åren, alltså med tanke på vad det är för ras och det ena och det andra liksom då, va? Det är ju nästan minst lika imponerande som det Asker hittar på. Alltså för en labbe och ha det jävla trycket och gå in och göra det Lano gör gång efter gång. Det är häftigt. Det är sjukt häftigt. Och som sagt var, Hero har jag ju en soft spot för sen han körde här liksom då, han är det är liksom det är lite, han är ju liksom så här ideal BP-hunden. Hero är trög. Han är ingen smart då, men han är så jävla lugn och han är så jävla god liksom. Det är en fantastisk hund med. Verkligen. Och så men Harald. För folk som inte riktigt Harald är ju, alltså, och det kommer ni få höra sen när det kommer ett avsnitt med nu tappar jag hennes namn här då, med matte då till Harald och Roffe. Evelina, nej. Jo, nej. Eller skitsamma. Jag ber om ursäkt att jag inte kommer ihåg ditt namn. Men jag kommer ihåg dina hundar väldigt väl i alla fall. Men Harald är den som inte är lika pepp på det här. Liksom så. Och då alltså med de här resultaten, det är sjukt bra liksom. Det är sjukt häftigt. Och det ser bra ut. Han visar också när men nu har jag inte mental energi till att göra det här. Och då är det färdigt liksom. Minus 37, Maximus, inget snack när det är grus. Acela fick jag ju reda på att hade fått en liten skada här då som gjorde att hon inte kunde vara med fredag, lördag. Men allting var bra här på söndagen så kunde delta då. Det var en liten ytlig grej där, ett litet sår. Men jag hade tyvärr behövt åka så jag satt i bilen här, men Acela är ju en av dem som jag tycker verkligen den här säsongen har gjort ett stort kliv upp från förra säsongen. Vi har sagt det innan också. Det är kul att se. Det är liksom där lite som det gode Öyvind där. Just att det har hänt jättemycket. Ja, det är häftigt. Och sen så ser vi Odin gjorde tävlingsdebut. Det var kul. Faktiskt. Så att då har vi. Han är också lite segstartad så kanske. Men jättebra första tävlingsdebut tycker jag. Det är liksom, som sagt var, det finns potential. Jag vet inte vad han vägde in på, men jag har en känsla av att den där hade kunnat gå i 30 också. Ja, han låg ju på 33,3 då. Okay. Så att,
Men precis. Mm. Men i alla fall ner mot 30 Mm. blankt är nog Ja. Mm. inga Ja, svårigheter där. och Thomas nöter ju på det liksom. Och jag Ja, menar, ja. det är tävlingsdebut för både hund och husse och liksom, ja, nej. Ja, och nu Och, har de gjort det. Och det ja, här är en sån sak, för vi har flera andra som gjorde tävlingsdebuter här ja, också, via till ja, ja. exempel i minus 20. Och det Mm, är så här, nu är det gjort. Och ja, då kan man liksom, det är jättemycket nervositet som man bara kan ja, kassera nu. Liksom. Det är gjort, ja, nu har ja. vi fått det här färdigt. Nu kan man slappna av och nästa gång så kommer det Mm, vara enklare. Man känner ja. igen allting mycket, mycket Mm. bättre och så vidare. Och det viktigaste är ju att det inte skenar iväg, och det är väl rådet jag hade gett till Thomas. Det är ju liksom att Ja, bara, ja men glöm allting med vikter och ja, grejer och liksom viktfixering och så, utan bara kör på och liksom se till att ha skoj. För Odin är en sån här hund du måste liksom, ja ja. men du måste lyfta upp och dra igång och liksom sådär, så skit i det, se bara till att ha skoj och liksom kör. Ja, men precis. Jag sa det till en handlare då, när jag hade stått och filmat och de gick förbi Mm, bakom där. Att, mm, kom ihåg att ja, på träning kan ni jobba efter perfektion. mm. På tävling, skit i det då. Då ska du jobba med det du har just där och då. Ja, Då är inte perfektion det viktigaste. Sen så får man inte gå till överdrift kanske och nej, köra stenhårt liksom. nej. Men jag tror också det att man har med sig lite det att träning och tävling är två olika saker liksom. Ja, ja jag Framförallt när såg, man är ny. Mm. ja, jag reflekterade då, just det här att ja, men man har önskemål då. Jag vet, jag hade ju det med, alltså, och jag kommer ihåg hur jag höll på att bråka med Bella, just att hon inte satt Ja, kvar. Hon gick ju inte iväg, men hon reste ju på sig. ja, Och jag höll ju på att bråka med det, hon skulle sitta och grejer, och just det där, det kan ju slå tillbaka. ja, Just det att, ja men det kanske, även om man vill, men det är kanske inte rätt läge att göra nej, det på dag 2 eller dag 3 på sån här tävling, och liksom precis. då att, nej men det är inte viktigast att hunden kanske sitter ner, det viktigaste är väl att hunden går och att det blir bra och ni har skoj Precis. liksom, så att, ja. Ja, men och just det, notera istället, liksom skriv ner i telefon Ja. eller någonting att vad det är du kommer på liksom under Mm, tävlingen, att det här behöver vi träna på. mm, Det här behöver vi ja, behöver liksom mm, se till att sittet sitter bättre till exempel, eller vad det nu må ja, vara liksom. ja, Men inte på tävling, låt det vara nej, då, för det är så mycket annat som är jobbigt att hålla reda på. Så ja, träningen får man fokusera istället på då. mm, Om vi springer vidare här då, ja, Neon gör ju inte oss besvikna på något vis. nej, men det Gör är inte mer än vad han ju, behöver. nej, precis. Men Så det, Börje, igen, så har jag ja, fel igen. Men ja. Börje gör personbästa här också ju. Ja, och det man kände med honom hela helgen, det var ju lite det att, ja, men även om han gjorde personbäst och sånt, det finns mer där liksom. Så att, ja. Det tror jag också. Det är lite mer Och rutin där, som och där är behövs. ju också liksom då, får man bortse då från Neon, får man nu ska bort Mm. det från honom liksom. Men grejen är, alltså inför ett SM i minus 44, Ja, ja. ja, det kommer bli fight där med Börje Vaja och även Quintus. Jag menar, Quintus var ju ännu närmare på lördagen. Ja. Så att, ja. Och Sen är det ju Quintus som tror jag sagt, verkligen kan, där finns det också, alltså där finns det mycket mer potential. De ska hitta mm, lite nyckeln där bara ja. och även där få liksom mer volym av både träning och tävling liksom. Mm. Så att båda två är... Och jag tror det är en hund som sagt var, chefer, just att de är rätt känsliga, just att Mm. jag tror inte man får dämpa för mycket Nej. heller. Men det är liksom, det där. Sen är det ju Vaja, jag hade ju lite sådär, jag fick ju träffat Vaja nu för första gången i år. Mm. Hon har ju varit en favorit ända sedan då. Ja, hon har ju klickat från första början, hon är så underbar. Ja, du vet, jag fick gå och hälsa på henne och hon såg Fabro komma och då var det liksom, ja. Hon är så underbar den här jävla hunden, så det är, ja nej, så att just det att det inte är så många hundar i klassen, men det kommer ju ändå bli, och sen är det, man vet liksom inte, jag tror SM där kan det verkligen vara dagsform och annat som avgör, och ja. Det tror jag också. Ja, men faktiskt. Börje och Vaja är ju jämna liksom. Och som sagt, De är Vaja, jävligt ju tajta. längre säsongen kommer gå, desto mer kommer hon ju ha återhämtat sig och kan bygga mer liksom. Alltså så är det ju bara.
Ja, nej, så att det, och som sagt var Quintus, alltså resultatmässigt, både lördag och söndag, nu kommer jag inte ihåg men lördag och söndag, har ju definitivt snitt på dem. Så att det, Ja, verkligen. mm. Ja, men och framförallt så har vi mer än en hund i Mm. klassen. Det Ja, tycker jag är en av de härligaste delarna liksom, faktiskt ja, så. ja. Nu har vi ju tyvärr är det ju så här att det är bara Börje som är kvalad än så länge i Ja. tungvikt i den klassen då, det är Ja. SM. Men det fixar de förmodligen då uppe i Ja, precis i Uppsala. Och det Uppsala, och gör väl Quintus också sen är det väl antagligen så där. att det kanske blir en last chance där på fredagen innan SM. Ja. Eller, ja. Ja, precis. Det hade väl varit superbra. Mm. Sen kanske då, ja, ett av de absolut roligaste dragen. Jag ska se till att lägga en liten blänkare här i. Det ligger en film på det på vår YouTube-kanal här. Birka som drar 2598 kilo och ett till pound for pound EVPL-rekord då. Den här gången på dirt. Ja. Helt galet bra. Faktiskt. Och det var en dag som passade henne bättre också när det gäller temperatur och sådär. Ja. Det är faktiskt det tredje bästa i bara most weight pulled också i klassen. Men där har vi Chanel på 2800 kilo som det absolut bästa. Ja. Men nej, det är sjukt häftigt. Vi har pratat gott om Birka tidigare här. Så att, men ja, det är riktigt, riktigt häftigt. Verkligen. Ja, nej, det är som sagt var många häftiga resultat. Och det var, sen är det ju alltid som sagt var just det där, ja, det är 3 dagar och det är tufft och det var tuffa förhållanden och sådär. Och då har hundar där man liksom, ja men nästan förväntar sig lite att de ska vara. Men ja, de kanske inte är riktigt då. Men så kommer det andra ju, som sagt var, jag är fortfarande över att Bianca är så högt upp i 15. Ja. Och jag menar, jag har ju följt henne som jag har gjort på grund av att det var Frisens halvsyra liksom. Så Ja. att, och det är flera andra liksom då som verkligen, ja, där kanske stora kanoner liksom har, ja, om man nu ska säga underpresterat lite, men haft en lite sämre dag. Så har det kommit hundar man kanske inte har räknat med på samma sätt som verkligen har, ja. Nej, men precis. Ja, men Så verkligen. att, ja, nej, det det är många klasser där det är liksom, men det är ju lite det jag har snackat om, just att det här med, ja men toppbredden, just att Sverige har ju inte lika många sådana här superduper kanoner kanske som vi har haft för 7-8 år sedan eller så. Men samtidigt är det ju det att det är jävligt ovisst i många klasser, just att du har liksom 5-8 hundar som liksom kan vinna vilken dag som helst liksom. Det är, ja. Samtidigt som man tittar då, alltså, ja okej, om vi tar viktklass för viktklass, ja men -5 då, ja det är ju Lycke, det är inget snack som är den stora stjärnan. Och sen så i -10, ja jag skulle väl säga att Pi och Rut, de ligger ju högt upp där. De är ju alltså så. Och den här Sassi nu som har kommit då, där, förutom, då som dessutom en liten bitch, då. Vill han så ha lov att vill han så hälsa. Hon tyckte han så var ful. Men gjorde det jättebra. Jag menar, de gjorde debut i Göteborg, så jag menar det här var andra tävlingen liksom. Och ja, det är jättefint och liksom, ja. Men vad tränar de någonstans? Vallberg. Ja, hon bor typ 100 meter från Kevin. Jaha, grymt. Nej, men och sen så ska man bara tänka om vi går igenom viktklassen lite, -15. Och då är det så att tack vare att Katrine flyttade till Sverige så är ju alla hennes hundar svenska helt plötsligt. Och då helt plötsligt så är ju -15 en svensk klass. Rätt upp och ner. Ja, och det är ju också sådär just att folk som inte har varit med liksom, att jag menar, går du tillbaka till 2017 där då, jag menar i Norge, de hade alltså mellan 10 och 15 staffar i -15 varenda en jävla tävling, mer eller mindre. Precis. Och de gick från det till Tigra själv liksom.
på ett par år bara. Ja, men verkligen. Så man hoppas ju verkligen att minus 15 kan få ny fart igen. Liksom. För där finns det stor potential. Framförallt med tanke på hur mycket staffar som finns där ute. Ja. Sen så har vi minus 20. Och minus 20 är ju en klurig klass på det sättet. För där har vi ju där är det ju mixat verkligen. Det är ingen stjärna direkt som tycker jag som liksom sticker ut utöver alla andra liksom. Nej, det är hundar som fortfarande, du har vissa som då, nu var det väl lite Chompen Finkel igen då liksom. Ja, men det man har sett liksom i vinter och jag gillar hur Jocke kör sina hundar och liksom då. Så jag har ju förväntat mig liksom wow-resultat från Finkel lite, eller ja, sådär, och verkligen, ja men, och jag ska själv tävla i 20 så man håller liksom, och Finkel är ju då, men, och Finkel är lite äldre. Så då har du sånt som Aston, ja, men som har gjort det jävligt bra hittills och all potential i världen. Doris med Marie, fortfarande lite juryn är ute, men jag menar, vi som har känt Marie så länge liksom då, alltså där hon var med Bella när vi träffade henne första gången liksom, och vi räddade henne eller whatever vad vi säger, har kommit så långt och gör det så jävla fint. Det finns liksom, så att 20 är ju en sån klass som verkligen, ja men den kan explodera, och just det att, ja men vilka ska ta över efter Ruben, Ivy, Rhynot. Och jag menar, men så har du har ju liksom en sån veteraner som Ninja och Basse. Ja, som ändå, det är alltså det. du vet, har de andra inte dagen, ja men då tar de hem det. Nej. Det bara är så. Och som sagt var, Ninja, jag tyckte det var hennes bästa, den bästa tävling jag sett henne göra liksom på ett och ett halvt år. Jag håller med. Jag tyckte det såg riktigt jävla bra ut. Så har vi liksom en bubblare här nu då, Vira, som kommer in och ställer till det för alla liksom. Som har också en väldigt hög högsta nivå. Det har visat här nu på sommarkampen. Minus 25 är ju... Och Thanos som sagt var. Ja, precis. Ja, det ska vi inte sticka under stol med att han visade ju på Dirten var bästa nivån ligger någonstans. Och han är lite som, ja men som Basse, just det vi har sagt till Svenne och sagt med Svenne, just det att om Basse hade dragit rakt, vad hade den här bjärnstarka hunden kunnat göra? Det är lite där med Thanos, om han kan sluta med det här, ja med Ruben-imitationen då, pappa-imitationen där. Och Riku får ihop det som han gjorde då, alltså det kan bli en snuskig hund. Det kan bli riktigt liksom bra. Ja, Minus 25 så är det väl, det står väl mellan Roffe och Pansar ska jag säga, men det är ju en svensk klass då. Ja, sen är det, man vet aldrig med Justin, och sen är det ju nu, ja men inför SM, men du har ju som sagt vad Gizmo haft sina, men som sagt var, Gizmo kommer tillbaka och är frisk liksom då. Nu är ju Gizmo lättviktare då efter allt strul med mage och grejer, men jag menar, Gizmo men ändå, det är liksom, det finns inte, jag kan inte se så mycket andra, just där när vi pratar om svenskarna då. För sen när vi, minus 30 inget snack, det är Asker som Asker, Hero och Harald. Där har du antagligen pallen på EM också om alla tre kommer dit. Skulle jag tro. Minus 37, okej, där är det ju Maximus. Det enda där EM i 30, det är ju Lano. Som kan ställa till det på EM. Så är det ju. Jag ber om ursäkt, jag glömde bort Lano där. Men så är det ju. Men jag menar, minus 37 det är ju bara Maximus. Ska jag säga som är på den. Alltså så, för att Peach och Ove kommer inte vara med och tävla. Peach tror jag inte heller kommer åka på EM, men även om hon gör det så kommer hon inte ha en chans mot Maximus. Jag är hemskt ledsen att säga det, men så ser det ut. Minus 44, där är det också, det är ju Neon. Det är det är Neon. Det är inget snack. Minus 51, det är inget snack skulle jag vilja säga, det är Birka. Och plus 51, så om Cobra får ihop det, men där ser Winnie Pooh ser ju faktiskt ut att vara det starkaste namnet där. Och som sagt var, sån stor hund då, 9 år gammal, har inte kört så mycket de sista åren, har ett personbästa på då när han gjorde det här fantastiska EM 2019 när han slog Siverts båda, då hade ett personbästa på 2,4 ton eller någonting där, och gå in och dra nästan 2
utan att liksom... Ja, men ja, verkligen. så att, Jag är hemskt ledsen. Jag måste bara säga minus 37. Jag glömde Asela. Jag tror dock att Maximus ja. kommer ta i alla fall 7 Mm. av 10 i kamperna mellan Maximus Men och det Asela. är, Kanske fler till och med, ja. tyvärr. Då. Men i och för sig, vi kanske ska hålla flabben. Vi blev ju förvånade när jävla Asela vann norska mästerskapen Ja, i ja, 30 ja. för något år sedan. Så att man vet aldrig vad Och det kan där få. ser vi än en gång. Där har vi en Ja, hund som när hon har dagen ja. så jäklar är Mm. högsta nivån skyhög liksom. Mm. Och det känns väl lite som så, alltså med Malamuttisarna och de här, just det att, ja, de kan gå in och dra liksom 3 ton idag och så drar de 700 kilo imorgon. Liksom. Ja. Precis. Mm. Ja, nej men så är det. Det är mycket hund att hantera, men sen är det ju kul liksom just att nu är det ju lite blandat. Jag menar, du har 2 basenjisar, du har 2 bullterrier, du har 2 labbar, du har Malamuttisarna, du har liksom, ja det är verkligen gott och blandat. Ja, men Mm. verkligen. Mm. Ja, men det ska bli jäkligt spännande att se. Vi har i dagsläget så är det 38 hundar som är kvalade till EM. Enligt pound for pound-systemet då. Vårt system, eller mitt system ska vi säga, är det 49 hundar som är kvalade. Så att som det ser ut nu då. Ska vi se Finland så de enda som har kvalat till finska mästerskapen är Clarabelle, Thanos och Bianca. Men det är väl inte så förvånande. Men har bara haft en tävling också, så det kommer komma mer där. Det är jag helt säker Jag på. hoppas ju att den här jävla taxen hon som har taxarna, att kommer, för det är ju coolt. Ja. Ruti och Lili. Det vill vi verkligen se. Ja. I Norge så är det ju 14 hundar i lättvikten och 3 tungviktshundar. Det är Asela, Neon och Maximus som vi har pratat flera gånger om. Ja, och bara ha 3 tungviktshundar, men liksom, ja, de är ju ganska bra. Men de har 4, jag tror att de har 4 hundar i tungvikten som har startat. Liksom. 3 av dem har kvalat till norska mästerskapen då. Ja. Så att, och där ser och vi då, är det ju att... då har de ju ändå förlorat en av sina bästa hundar i år, Brage liksom. Ja, precis. Jag menar, han är ju faktiskt den enda hunden som kanske har fått Patrik att svettas lite de sista åren. Där Patrik liksom inte har kunnat gå in och ta det för givet liksom. Precis, nej men verkligen. Så att, när vi ändå håller på så har vi i Sverige då så är det 31 hundar som är kvalade till SM. Det är bara Birka och Börje i tungvikten då. Men, och det är ju också Angelas 2, jag snackade med Angela innan och just det här, alltså problemet där är ju det som så, just det där att, ja men sätta dem, får dem att stanna liksom då. Ja men när väl Angela har tagit sig därifrån, ja men de kan dra, och det är ju samma med Cobra liksom. Ja. Det är det här liksom. Där finns det lite. Jag vet att Sivet kommer få lite hjälp när det gäller den biten nu. Och jag tror att Angela, hon kan hänga med på det spåret också. Så tror jag det kan bli bra. För att de där ser vi ju stor potential i de tungviktshundarna verkligen. Som sagt, Cobra kan vara en av de starkaste hundarna jag någonsin sett. Och då pratar vi liksom i nivå med Chanel och Sassa och Hooch. Liksom. Det är ju det med Cobra, alltså skillnaden. Vi som sagt var som har träffat Sieverts Boom Bulls genom åren. Jag menar, de har oftast inte varit några trevliga små woofar. De har varit rätt vassa. Och Cobra är ju, han är ju lite motsatsen liksom. Han liksom, just att säga om en boebull från Sievert på 70 kilo som är, ja men han är mysig liksom. Eller hur? Det är liksom, så att som sagt, den hunden vill man se. Verkligen. Vi får ha det som avslutande ord att Cobra är en mysig boebull. Det är inget snack om saken, verkligen. Det var inte Tiger. nej, precis. Ja, herregud. Vi hann inte avsluta, men som sagt. Men Kåvik fortsätter då lite. Men Cobra är ju verkligen en mysig hund. Jag tror att Sivet, jag tror att det är svårt för Sivet
För Kobra är så annorlunda Ja, än mot vad han är van vid, så att säga. ja, Sivet berättade lite på söndag när jag var där om dragvikter som Kobra har dragit. ja, Och det är inte bara en känsla när det gäller att Kobra är stark, utan de siffrorna som Sivet har fått upp där är ju ja. bättre än vad han någonsin... Ja, alltså grejen är, jag vet, jag snackade med Sivert i våras, och liksom alltså, jag vet ju till exempel när Asker, det var ju gamla banrekordet hit, men jag menar, han låg på strax över 40 kilos dragvikt liksom då, när han slog det banrekordet i Vallberga. Då drog han väl 2,5, 2,8, ja vad det var Ja, liksom då, va? det han drog ju Ja, som... 3, Det ja, var ju helt sjukt vad Asker drog det. Han drog ja. 3174 kilo. Ja, Mm. och då är grejen, alltså då vet man att Kobra ligger liksom, ja men, ja om inte det dubbla, Det men i dubblar. närheten av det Det dubbla liksom. dubblar. Ja, det Mer är ju än det. det är liksom då, så att jag menar den hunden kan utan tvekan liksom gå över 5 ton på en bana som Ja, Vallberga ja. liksom. Ja, Ja, men verkligen. eh, Så att jag hoppas verkligen ja, att Sivet hittar rätt där. Och ja, likadant med Angela. ja. Jag, Det är viktigt för sporten också. Alltså ja, Sivert liksom, och, folk kan tycka och vad de vill eller det ena och det andra och om oss gubbar och sådär. Men grejen är, det Sivert har gjort för sporten och fortsätter göra för sporten och grejer liksom, av att det är viktigt som fan. oh ja, Så att, och jag menar, han gör jobbet och kolla vad han har gjort för, man ser, ja men som Jocke med Finkel och Flicka, mm, deras utveckling och liksom hur han och Jocke och Sivert har tränat ihop och mm, nött liksom. Alltså, ja, nej, jag mm, hoppas verkligen både Sivert och Angela att det liksom ska lossna. Och just det att det blir lite mer fight. Ja, men det mm. blir kul, roligare för Evelina med liksom. Och och det är ännu viktigare i sådana tunga klasser. Just att, ja, men Patrik har haft det otacksamt ofta med Ja, Asker ja, att köra sitt eget race. Men det är ju svårare att behöva gå in och köra, ja men som Birka liksom, behöva gå in och köra drag efter drag, drag efter ja, drag. Då är det jävligt viktigt att kanske ha med sig ett par hundar så att precis. du får lite mer vila mellan dragen och så här. Så att, Ja. ja, nej. Ja, men Eh, verkligen. Nej, jag håller med dig helt och hållet. mm. Och Faktiskt. sen hoppas man då att Göran kommer tillbaka, och jag hoppas ju liksom som sagt var, ja men som den gode Thomsen liksom att Mm. han kanske kommer då nästa år, Roxy då, ja det kan det bli. Och sen, ja men det här med danskarna liksom att, Mm. ja men Lasse och dem, att de har varit över och att det har varit svenska över där och så, ja Mm. det kan, mm, Ja, jag ska faktiskt jag ska försöka ta mig lite tid och börja jaga lite av deras resultat. För de la upp lite mm, resultat på Facebook från den danska där och ha en egen liten del av vår hemsida med resultaten mm, från den mm, organisationen också. mm. Bara för att lite också hjälpa dem att få lite. Danmark hade varit kul om det kom igång igen, och även om de bara Ja, hade haft en EVPL-tävling på ett år så hade det varit jäkligt kul om de hade haft det. ja, det hade Sen varit är det alltid jäkligt problem kul. med rasförbud och hela den här biten. Det är ju ett jäkla hål liksom. Ja, Men ja. Ja, men bara om, inte bara det, just det, jag menar du har ju en fantastisk anläggning där framför mm. Docks. Oh ja. Och jag menar som sagt, vad hade Martin kommit igång då var och kanske, och de har ju hund från Martin Ja, dessutom, de som äger det liksom då, va? Och du har gäster liksom då ja, med, då, ja det hade ju och jag hade ju utan tvekan velat åka på tävling framför Dogs. Alltså sist var där nere, det var ju 2019, det var Faces mm. debutsäsong där. Var där nere, det var ja, så Men det var ju jävla kul. Det kul. var ju några svenskar som var där nere nu på den tävlingen ju. Som de Ja, hade. Och det tyckte jag, ja, det gillade jag jättemycket. och Att folk gillar. faktiskt åkte ner dit. Vi Ja, behöver supportera danskarna också faktiskt. För mm, det finns mycket kunskap där nere. Vi ska inte glömma bort det. De har nej, bara inte haft mängden hundar nej, och egentligen. det var lite det jag reagerade på. Det här inte liksom någon käftsmäll på svenskar. Men grejen är att de kör som de gör i Danmark. Ja. Just att de får jobba nära, de får köra liksom Mm. så. Men tittar man då på tävlingen i Göteborg där det var liksom folk över då som aldrig har kört EVPL. Det var ju i princip Lasse Precis. som har kört EVPL innan.
Men tittar du på deras hundar så drar de fruktansvärt fint tekniskt allihop. Och liksom drar rakt och det ena och det andra och drar snyggt. Alltså nej, danskarna har, alltså vi låg ju långt, alltså just alltså vi som gillar tekniker och liksom det här då klina, alltså jag menar danskarna, det var ju ett tag de hade inte många hundar, men alltså de hundarna de hade, jag menar när du hade Thomson hade Gambler och Roxy och även Angel, Kevin hade Suki, du hade Louis, sen hade du ju även Jon med sina 2 staffar liksom då. Jag menar, det var, de var inte många, men de hade fan hundar som var bra. Ja, men verkligen. Nej, men så det är... för de som är lite intresserade då, kolla på vår hemsida så har ni lite pound for pound-rekord från Danmark också. Och ser vi, tar vi då topplistan i pound for pound så har vi Louis på första och andra plats, Suki på tredje, Lola på fjärde. Isha, Lola var ju, hon var ju helt jävla galen den hunden också i 20. Alltså, men tungvikten är roligt där, för då är det Roxy på plats 1 till 10. Nej, hon har även plats 11. Ja, hon var ju helt jävla magisk. Jag glömmer aldrig. Martin hade ju varit borta ett tag eller så det kan inte vara nere. Det var den här tävlingen så gick, det var ju någon gympasal på någon gammal skola. Och kom där med henne. Och hon gick ju bara in och bara mölade liksom. Det var liksom en av de bästa hundarna vi någonsin sett. Såg inte ut att ta i en enda gång. Nej, jag tror hon drog typ 2 ton var det väl. Och det var liksom på matta. Och det är ju samma matta. Det var den här gröna som vi har med. Och på ett trägolv som lite svajade. Det var ju gammal. Liksom, och bara gick in och körde där. Med Martins hundar. Jag menar, han har ju vunnit. Jag tror han har vunnit EM med 6 olika hundar. Ja, det förvånar mig inte alls. Nej. Nej, det är sjukt imponerande. Som sagt, jag tävlar mot Roxy flera gånger och jag tror han var aldrig i närheten av hennes max. Inte en NO. Nej, och den som kanske var då Roxy, då Angel var ju fantastisk. Då Sofie körde bra, men ändå, den sjukaste var ju den här jävla Gambler. Ja. Hade Gambler då kommit upp nu då, sen kan ju Roxy också bli då, men jag menar Gambler nu, då hade Patrik fått jobba. Då, ja. Alltså Asker och Gambler hade kunnat bli några av de sinnessjukaste fighterna någonsin i minst 30 alltså. Ja, men så är det verkligen. Alltså det sjuka med, jag kollade Roxy nu då. Hon började 2011. Och har startat 36 gånger. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gånger utav de här 36 har hon inte vunnit. Nej. Men då har hon kommit på andra eller tredje plats. Ja, och då snackar man att då har hon ju gått mot en sån som Göran. Hon har gått mot Nala. Ja, och Nala. Och Flash. Och Nick. Alltså det hon har gått mot de 3 andra bästa hundarna under den tiden och när minus 37 var som bäst. Ove kom då med liksom i den Ove kom efter för att Roxy var sin sista tävling 2015. Sen hade du väl de här andra Binge Bulldogs, någon av dem också. Ja, just det. Ja, precis. Förlåt, de glömde jag ju helt. De var ju också med. Balla och de här. Ja, men och även Fredriks. Och Alex egna liksom. Bison var ju med där också. Ja. På den tiden. Så du vet, alltså. Och ändå Roxy bara vinner. Men hon tävlat en gång i Sverige. Alla andra gångerna är i Danmark. Så att. Så att, men ja. Det är fruktansvärt bra hund, verkligen. Sjukt häftigt. Jag vet ju, jag har ju ändå varit lycklig. Jag vet, jag snackade med Gill om det för några veckor sedan. Men jag har ju ändå varit lycklig lottad just att. Dels för att man har mål i truten, man vågar ställa frågor och liksom det ena och det andra. Men jag har ju varit lycklig lottad men jag har ju känt bra folk och liksom det ena och det andra och så. Men alltså Martin då när man diskuterar träning eller nu när man kör med han så man liksom vi bollar liksom det är verkligen jag blir liksom
wow. Mm. Och jag menar, då är ändå då man ska slå sig själv för bröst lite, liksom då, att man har ju ändå fått fram bra hundar själv, man har fått hjälpt andra fram. Och Ja. sådär. Så man har ju ändå själv en del liksom då, men jag blir ju liksom bara scheisse. Ja. Den mannen kan liksom. Eller hur? Så att det är häftigt. Så att jag hoppas ju verkligen att han ska tända till och komma igång. Det hade varit häftigt. Det hade varit bra för sporten i Danmark och det hade varit bra för tungvikten överhuvudtaget. Och jag kommer ju försöka lura hit honom i höst. Ja. Och alltså köra en träningshelg här då igen. Ja, det har varit fantastiskt. Det är få personer som har den förmågan att läsa hundar på 2 röda som han har. Han är en riktigt, riktigt bra hundtränare. Verkligen så. Jaha, nu får vi faktiskt ta och stoppa här. Det är sent på kvällen och mat måste intagas. Så enkelt är det. Jaha, men du Tobbe, sjukt jävla kul. Det här var ett jätteroligt avsnitt. Och för alla ni som lyssnar, kommentera gärna. Framförallt ni som tittar på YouTube, slå in en kommentar där. Så vi får lite i algoritmerna så vi kan få synas lite mer. Det är alltid positivt. Ännu en gång. Ja, säger du? Och påminner igen. Gå över den jävla mållinjen. Exakt. Gå över mållinjen. Ta ett steg extra. Och så passar ni på när ni har tagit över mållinjen och blir Patreons och stötta oss så vi kan fullfölja alla projekt vi vill dra igång här. Underbart. Hörni, tack för idag och så tills nästa program vi hörs. Ha det bra. Hej.